lättare. Ja. Tack för det. Men vi har långkalsonger. Ja. Bra. Ska jag visa igen? Jag skulle säga Steffo kanske inte det, men Jenny. Och snygg färg måste jag säga. Jag tog de som jag aldrig kommer använda någon annan gång. Hjärtligt välkomna hit. Det är ju nyhetspanel, även fast det är midsommarafton. Debattvågorna kan ju komma att gå höga på kvällens middagar. Då kanske vi kan inspirera till några ämnen. Ja, det hoppas vi. Det är ju inte så att man ska upphöra att debattera bara för att det är midsommar. Nu får du ta filten. Och vi börjar i... Flytta och bete oss som vanliga människor. Nej, men behåll filten. Det är kallt. Det var en alarmerande rapport som kom, så vi tänkte höra mer vad ni tycker om det. Och det var Svenska FN-förbundet som varnar att rasismen ökar i Sverige. Och det var ett och annat eländigt fakta i det där. Är det överraskande att det är på det sättet? Har ni noterat det själva? Nej, alltså, det är inte överraskande. Utan jag tycker att vi är liksom en del av Europa. Rasismen ökar i hela Europa. Antisemitismen, antiziganismen, islamofobin och allt detta. Det jag tycker är särskilt alarmerande, det är att bara 6% av alla anmälningar om hatbrott, om rasistiskt motiverade brott alltså, går till åtal. Och det visar på något sätt att då signalerar samhället att vi inte tar den här brottsligheten och rasismen på tillräckligt stort allvar. Jag tycker Alexander helt rätt såklart. Jag tror också att många som har suttit och kollat på de här valsidorna och sett hur många sverigedemokrater vi har i vår valkrets. Och då är det liksom uppenbart att de finns precis överallt. Och med det fästet de har fått nu, både i riksdagen och senast i EU-parlamentsvalet, så är man ju naiv om man tycker att det här är en överraskning helt enkelt. Däremot tycker man saknar den här breda uppslutningen från hela samhället att ta tydligt avstånd mot rasism som har funnits tidigare, men som jag upplever nu kanske. Och vad beror det på då? Jag vet inte vad det beror på. Brist på initiativ kanske, eller jag vet inte. Men jag tycker ändå att vi har sett väldigt många antirasistiska initiativ under både vintern och våren. Mm. Även om man tycker att det är löjligt lite fortfarande. Men det är, alltså, det är svårt att nå igenom idag till sådana saker. Det är så här, om vi tänker de stora kampanjerna som Rör inte min kompis till exempel. På den tiden då fanns det en stor kampanj, den enades alla kring och så var det liksom bra så. Nu är det så många initiativ från alla aktörer som finns. Medier, politiska partier, föreningar och så vidare. Det är tuffare. Ja, men har rasismen ett ansikte då som man kan nå alla? Nej, den har inte ett ansikte. Och den har dessutom väldigt många vackra ansikten också. Mycket mer välformulerade och välvilliga ansikten. Vad syftar du på dem? Nej, men då syftar jag alltså att rasismen finns ju givetvis även i de liksom demokratiska strukturerna, i de som säger sig värna alla människors lika värde. Och det kan vara liksom från myndigheter till organisationer till andra partier som faktiskt också inte gör särskilt mycket i praktiken för alla människors lika rätt. Men sen tror jag, det är den vardagsrasismen, alltså meningen, jag är inte rasist, men som visar på det nya tror jag. Alltså det folk, vanliga hyggliga människor har rasistiska funderingar eller liksom tendenser åt det hållet. Sen är det alltid nyanser av alltihop, men det tror jag är Det här om åtalet som jag talar om, alltså kampanjer i all ära, jag tycker att det är fantastiskt när människor samlas och liksom uttrycker vad de står för. Men jag tycker att det viktiga, det är det här vardagliga arbetet och arbetet som ändå genomsyrar poliskåren, rättsväsendet, alltså det politiska etablissemanget, där man seriöst visar att det här vägrar vi acceptera som samhälle. Men Hanna, om man tittar just på den politiska diskussionen, tycker du att det finns ett tillräckligt tydligt avståndstagande där? Nej, absolut inte. Alltså, de stora partierna bommar ju den här frågan och det är ju väldigt uppenbart. Alltså, även om jag tycker att Fredrik Reinfeldt ska framhålla hans antirasistiska patos, absolut. Men menar, det är ingen fråga som är uppe på dagordningen. Och nu när det är valår, då kommer det fortfarande vara ekonomin och jobben och skolan. Och sen så kommer de här identitetsdebatterna som man kallar dem, de kommer fortfarande ligga och puttra i sociala medier och man kallar det för en Twitterstorm eller så. Jag tycker absolut inte man tar det på tillräckligt stort allvar. På tal om Fredrik Reinfeldt.